har vi äntligen din Mercedes Vito. En av de snyggaste bussarna på marknaden. Det är ett samarbete med Bilkompaniet som vi ska göra en liten edition, en Järruds edition på de här Vito-bilarna. Och vi har fått äran av Bilkompaniet att vi ska damma på de grejer som vi tycker är goda och snygga på de här bussarna. Så det är 9 stycken till förutom den här, så det är 10 bilar som vi ska göra en Järruds edition på. Och 9 ska väl bli till salu, kanske 10. Den sista bussen ska jag gärna vilja åka lite i. Häng med, nu åker vi. Nu börjar vi bygga en Vito-buss. This is the real life of a company called Järruds Classic Cars, located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars, where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Vad har han fått? Paket från OMX. Ja, VMX. Vi har ju fått äran och en förfrågan om att göra 10 stycken edition-bilar till Mercedes. Då är det Bilkompaniet som står bakom den här karusellen. Så vi har kommit fram till lite extraljus vad vi gillar och backlysen, och nu får ni bara hänga med och se nu när vi tar fram lite extraljusfästen och sånt som vi ska göra med Max hjälp här med 3D-scanning och kanske en produkt som kan finnas att köpa snart. Boom. Ja, vi har tänkt att kört nu en Strands Siberia XP. Därför vi väljer att köra en curved, alltså en kurvad extraljusramp. Det är för att vi kan hålla ner den så mycket lägre då mot rutan liksom, så att det inte blir liksom här uppe. Så jag ska mocka upp den här nu där jag vill ha den, och sen tar vi hjälp av Max, skanna av utrymmena och så springer vi in på Proforger och skär till ett fäste. Vi vill ju undvika 2 saker skulle jag säga. Det ena är att vi belyser upp instrumentbrädan. Det är inte kul, det stör man sig på. Och det andra är ju att få en sån design på ett sånt sätt att den inte orsakar allt för mycket vindbrus. Det är också lite tråkigt att åka och lyssna på. Det här takboxsvinet. Så det är väl typ de 2 grejerna som jag tänker stå bakom. Och sen Steven tänker nog prioritera design. Så får vi se. Det är nog bättre att... ja, nej, men som sagt. Då bryter vi allt bara om det här. Max har ju någon jävels erfarenhet med extraljus. Jag vill ju bara att det ska se snyggt ut. Enkelt. Men det här är väl en sån med inbyggt relä? Så plus minus och tillslag. Är det märkt på något vis? Det är bara en liten styrtåt. Eller, för du har mer än... Hur många kablar har du? Jag har 3 över nu. Plus minus. Ja, 3 över nu. Ting, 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 ting. Det är så. Ibland. Japp. Ja. Nu ser du, nu börjar vi slaska på brädan. Ja, just det. Det där är inte kul. Nej. Det är ju... Det är ju mycket man lär ut om man ska bli av med det där slasket. Ta fram han ända fram i rutan nu då. Se. Hylla 1, fack 2. Hylla 1, fack 2. Ska du vara ända här bak du och titta lite? Där. Ja. Där är ju liksom... Yeah.
Skulle man kunna skanna bara hälften här, men jag jobbar inte riktigt så. Och du kör hela. Ingen spegelvänt. Nej, det är så jävla drygt att hålla på med mesh-filerna. Det är lättare att mesha filerna, ja. När är det man kan hålla på och göra spegelvänt då? Jo, men det kan man. Det kan man göra nu också. Men alltså, om man hade varit lite mer... Vet inte. Ja, lite mer nörd. Nej, men det går väl jättebra att ta något mått här och så räkna på var mitten är och så spegelvända den. Men jag gillar inte att det finns en risk att... Nu, det är ju ingen yta som är plan här någonstans. Allting är lite välvt. Man måste ju göra ett stumt plan och spegla det emot. Annars blir den ju förvrängd. Om jag speglar den mot en axel som inte är exakt. Och då finns ju risken att allt jobb vi lägger ner nu blir fel. En millimeter i mitten blir 1 centimeter i slutet. Exakt. Ja. Och jag menar, då, den extra lilla tiden det tar att skanna hela, då eliminerar man ju det. Går det att skanna ett ansikte? Ja. Skulle du själv vilja ha mig som statyer utanför bara? Typ 4 meter hög och 8 meter bred. Man hatar när man tar fel sprayburk till det här. 100% scannable. No cleaning. Long lasting, yes. Made in Germany. Det lämnar ju bara ett matt vitt pulver. Och det har skannen mycket lättare att plocka upp. Och sen självdunstar det här. Och då finns de med olika, alltså några som man måste tvätta av. Så finns det en som håller ett par timmar och den här håller typ i 8 timmar kanske. Då har man lång tid på sig och grejer. Det knatar iväg ut på här. För det första är det mycket lättare att se exakt var hålen är. För den här skannen, som inte är en sån blålaserskanner, den har lite svårt att uppfatta håligheter. Så den stänger gärna, den gör ju en liten neråt bula. Men det blir inte ett hål. Och gör man så här, då får du får ju en cylinder rakt upp. Så då ser du exakt vad hålet är. Sen får du också en riktning mycket bättre på i vilken riktning hålet är. Vad är det för doft på den där? Neutral. Jörgen Olsson. 41, Nils Rönngren 6, 2:38. Jörgen Olsson då. Jag håller på att förlänger in infästningen här, kanten om man säger, som går in mot bilen. För den är lite svajig nu och inte perfekt. Så jag lägger in lite små bitar där det saknas lite materialet.
Nu är den ju alldeles för stor, men det är bättre att ha en för stor när man svetsar ihop den. Och sen kapar man till den sen i rätt längd, eller bredd, när den är på plats. Så de här måtten är väl det jag har mätt att det var 15 där, 11 där, 6 där och 3 mm. Men det är svårt att svetsa dit en 3 mm remsa. Den bränner ju bara bort. Har vi råd med det här liksom? Jag tror han blir gänglig på 2. Alltså han blir så lång armen. Här? Ja, så att det blir en tårtbit. Där får den bort. Då har vi fått alla grejer till PV:n. Vi gjorde en jättebeställning med grejer till Volvo PV-bygget. Och det är ju allt ifrån bältesinfästningar till växelspak till... Alltså där buren går ner så måste vi förstärka lite fötter. En liten balja. Det här är faktiskt till växelspaken. För att växelspaken stack upp så högt. Så då var vi tvungna att ta ner den. Så den här ska svetsas i vad är det här då? Typ kardantunneln om man säger så. Så det återkommer vi till. Men den här är vart den ska sitta. Och sen är det här öronen till alla bälten. Det här är mina grejer. Det här är mina grejer. En jävla cool grej det här. Det är faktiskt skärmstagerna. Skärmstag på en vanlig bil är ju bara ett rundjärn eller något plattjärn. Det har vi krånglat till och gjort lite skurna fästen så här. De här har Andreas beställt av mig. Så de här har jag ritat upp. Det här är ju då i bakkant på skärmarna. Kommer vi också till alldeles strax. Den här ska svetsas då på bilen. Och det här är då skärmen. Så då är det då svetsmuttrar på den här sidan. Och sen är vi i skärmen nu. Ska vi ha fast skärmen i bilen. Så det här är bilen och det här är skärmen. Ja. Så skärmens ytterplåt kommer liksom här inne nu. Så det här är också bara superbra. Nu är bultmönster klart. Nu är det bara att bygga klart skärmarna. I samma lokal som de skär så har de ju dekalhantering. Så de tillverkar sina egna dekaler. De gör liksom lite nya dekaler varje gång de... Det är väldigt roliga dekaler. Ja, och vi beställer väldigt mycket grejer därifrån. Jag tror att de är för nära en dekalmaskin med killarna. Det är lite för lätt för dem. Det är för lite för lätt. Nu ska ni fan få se vad Max och Jimmy har hittat på här. De är så jäkla duktiga på att slå in. Så att de är lika duktiga på att slå in som att skära. Bam. Vad är det för någonting? Vet du det? Det är faktiskt innestrukturen på plåten på dörren som Jimmy har hållit på med. Här är liksom serviceluckan. Sen kommer ju rutan in här. Så kommer man kunna montera fast dörren tror jag här är. Och sen är det här hålen till rutmekanismen. Vi har köpt en fönstermekanism från Jokar tror jag vart. Och sen har vi skurit en aluminiumbit med massa hål som ni har sett säkert. Och den är ju då själva glasrutan som kommer gå upp och ner i den här dörren. Det är en proxy så länge. Så det här är ett servicehål för tillfället, men i framtiden kan vi sätta in en högtalare utifall kunden vill ha dunka lite ljud i bilen. De bjuder på lite godis. Så han ska trolla fast. Han ska trolla fast de här då nu. Nu blev man lite lycklig. En liten dippgrann där, men där får det fan slipa till. Det är bra. Ja, men jag tog ett litet medel från vänster högerskärmen. Ja, så det finns lite att justera på. Ja, det får vi göra imorgon då.
Här har ju Krille fortsatt med en liten pressning som går över till tröskeln och sen blir det en liten hylla där. Sen har vi svetsat i gavlar i trösklarna och grejer. Så blir det ett gummi här emellan så det inte blir någon laxskada. Ska vi ha den dit eller? Ja, dit kanske den går. Och Sen sen kommer så... ett gummi därifrån. Precis. Originallisten dit och sen... Precis. Vi skulle ha 3D-printa en sån här... Som det var, original. Sån där, ja. Stenskyddsgrej eller någonting. Går det bra? Jag delar med mig av godis, men han har ju fulla fickan i godis. Men jag hade inte kommit till dig, Andreas sprang direkt bara. Det var ju årets bonus på ett Då tar jag tillbaka min på så här. Du kan inte få en ny utan... Nej, jag tar tillbaka den här. När man kör en sån här maskin ska man tänka lika som när man lackar. Alltså, när man lackar så stannar man ju sprutet när man vänder. Annars blir det så mycket färg när man vänder. Det är samma här. Lyft den eller spruta kör när du vänder. Annars blir det en grop i vändningen. Är det någon som har varit där tidigare? Nej. Nej. Är det någon som vet vart ni har kommit? Ja, på ett ungefär. Ja, ni kommer till Säters mentalsjukhus. Mm. Den här går inte lika långt ner. Kunden vill ju att vi ska göra render på bilen. Så vi håller på att ta reda på hur tjocka storlek. Det är 80-tal och oftast på 80-talet så krånglar de inte till så jävla mycket. Så det vi gjorde det var ju att ta en 38-tejp plus en, vad är det här då? Vad är det för storlek på den här tejpen? 19. Ja. 16 och 19. En 38-tejp och en 19-tejp. Och sen mellanrum då konturen. Sen 38. Så, och sen är det två 38. Så att det är ju otroligt simpelt de har lyckats gjort det här. Vi hittade ju en bild här på med tanklocket. Och då ser man ju vart konturen slutar i underkant och ovankant på tanklocket. Så vi har gått ifrån där. Så nu finns det två vägar att gå. Antingen så sätter vi de här tejparna på en beige bil.
Eller så skulle man ju kunna måla först med svart, tejpa upp den svarta randen, måla den, vad är det för färg då? Maroon? Ja, den andra är maroon. Maroon och sen så tejpa upp maroon och sen fortsätta sådär då. Men vi ringde nu Jonas på DD Design. Han kommer nog hjälpa oss med de här konturlinjerna. Så att de kommer vi få skurna som en schablon. Det är fult att säga i den här fastigheten. Men det kommer rädda oss så jävla mycket i tid. Och jag och Krille som är så noga och vi vill ha dem superraka, supervassa. Så att det får ju liksom inte vara något vingel någonstans på den här när vi sätter den. Så att vi målar bilen nu beige. Sen dammar vi på den här schablonen och sen så kommer vi liksom bara fylla i färg. Den här svarta, maroon, röd, orange i de här. Och sen kommer vi ta bort schablonen. Och då är det ju de här kontursträcken då som är superraka. För det är ju en dator och Jonas har ju lagt det på ett bord och renskärt det på så vis. Bara många timmar på det. Ja, fan jag tror det. Det är ju skitfränt att göra det här för hand. Men oftast har vi en ekonomi att förhålla oss till. Och jag tror vi kommer faktiskt spara tid på det här. Alltså dum fråga, men varför vill man inte göra schablon? Är det bara för att det är lite... Det är fusk. Det är fusk? Ja. Fast det har ju blivit mer accepterat ju, för idag handlar allting om att spara tid. För tid är pengar ju. Det är liksom det där work smarter, not harder. Precis. Nej, men de här stora lastbilsmålarna som gör de stora motiven också idag, de har ju jättemycket schabloner. De gör ju jättemycket sådana. Tyvärr ser man ju många gånger de som inte alla ju, men man ser ibland att det inte är schabloner, för då ser man just såna här raka linjer som, alltså det handlar om millimeter, det är ju inte det att det går så här. Men som de här stora motiven på skåpen och allting det här, det är ju schabloner idag liksom, så att det är ju supersvårt att göra spegelvänt på en helt annan sida och så att, nej men jag tror att det är mer acceptabelt idag, men vi som håller på med det här och vet hur mycket hantverk det ligger bakom det, och är det ju jävligt coolt att göra såna här grejer utan schabloner också. Så på så vis är det lite pinsamt, men ja, lite grann. Fast det är ändå det här blir mer det vi strävar efter, perfektion ju. Ja. Så enkelt är det. Yes, då har vi Proforger här. Max har beställt igår. Pulverlackade grejer. Och det här är ju då fästet som vi har skannat av till extraljusrampen som ska sitta ovanför framrutan. Så jag ska försöka göra så att den här blir integrerad på något vis. Ja, och sen är det framförallt att vi ska provmontera den här nu ut och åka så att det inte tillför någon ljud eller någonting att börja vissla eller... Max, vilken jävla kille! Fan vad det passar bra då. Och sen här dammar vi på det där sen. Nu har vi räknat med att den här linjen ska liksom strömlinjeforma. Ja, exakt. Som taket, eller som railsen då. Lagom fränt. Lagom fränt bara. Vad tror du om det där? Det är en jävla superkille som har skannat och ritat där. Vad har du för utlåtande? Jävligt nära för att vara en prototyp. Nej men vad tror du om stödligheten då? Tror du han sitter kvar här? Ja, det kändes ju inte som att han skulle gå därifrån. Böcker? Det där kommer du inte ifrån på det, tror jag. Tror inte det? Men det är nästan för lågt ner.
vet du vad vi har fått? Eller ja, du vet ju vad Jag vi har vet vad vi har fått. fått. Vi har ju fått en hälsning av Tina och Thomas. Alla som har följt oss ett tag vet ju att vi har sålt en Mustang från 66 som de har hämtat här i Säter och kört nu hela vägen till Spanien är de nu. Och de har ju skickat oss uppdateringar, lite vad som har hänt efter vägen. De har ju haft ett problem vet jag, så de var in till ett annat garage lite söderut och fick hjälp. Men annars har ju bilen bara rullat. Och nu har de kommit till Spanien. Och i Spanien så äter man croissant, eller vad det heter. Croissant skulle jag säga som är från Dalarna. Till frukost, dricker kaffe, har det bra. Och mitt i allt det så putsar man bilen. Så vi kommer visa ett klipp ifrån dem. När de putsar bilen i Spanien. Rulla videon. Rulla video, så har vi sjuk. Ja, vi har stannat här för att äta lite frukost. Och vad gör min man då? Vi är mitt inne i stan, mitt på utserveringen. Det är förbjudet att parkera. Ja. Då drar han fram nytvättade trossor. Ja, putsmedlet. Ja, nej men mitt här i stan. Då börjar han putsa bilen här. För att den ska vara ny. Alltså, nu passar det bra att putsa för nu står den i skugga. Ja, och så har vi fällt upp motorn för att kyla motorn lite. Ja, och så ska vi dra vidare. Ja, men då börjar han putsa bilen och dra upp. Ja, så är han. Så har man en torrtrasa som man putsar lite grann med så här. Så jävligt bra det här. Han har dessutom stått och handtvättat de här trasorna så de är alltid nytvättade och fina. Han säger att Gerhards, de här medlen, att de är beroendeframkallande. Jag börjar tro på honom för att jag går och sätter mig och äter min frukost nu. Så får han stå där och putsa. Så är det. Det börjar sina på hyllorna. Det är därför jag står här och håller i egentligen en detailer. Vi har fyllt på. Eller nej, det har vi inte. Vi ska fylla på. Vi ska fylla på. Ordern är lagd. Jag har beställt en kartong med deras Wipe Force som går som smör i solsken i vår verksamhet. Men som jag också har lagt upp på hemsidan så man ska kunna beställa sin egen rulle. För de där rullarna är jättebra, vare sig man är hemma eller alltså köket tänker jag nu mest. Men köket, garaget, överallt där man använder liksom vätska och behöver putsa av eller torka någonstans. Går att tvätta, jättebra trasa. Så därför står jag här ute nu och tänker att ska ju bli kul med lite mer grejer. Så att folk kan faktiskt beställa också. Och på tal om att beställa. Man kan ju beställa våra nya tröjor också. På skärmen så ser ni liksom en QR-kod längst ner. Någonstans i bilden så finns en QR-kod. Och den kan ni ju liksom hålla upp kameran mot så kommer man direkt till våran merch och artikling-grejerna. Ja. Nu ska jag har faktiskt våra egna produkter hemma så de ska jag bara tjuffa upp på hyllan. Det är därför jag står här. Är det V60 eller V90? Jag tror det är V90. Jag är ju ingen riktig jävla Volvo-kille. Men de här köpte jag till Merca X-klassen när vi gjorde den sexhjuliga bilen. Så de här lägger liksom och gona till sig mitt lager. Du har haft några idéer kring dem? Jag har provat dem på många bilar. De är fina. Jag ska försöka hålla en ny radie här. Stötfångaren är liksom utbuktad som är lite vassare hörn här. Och sen här under vill jag ha liksom som en radie. Men nu har vi börjat prata om en liten diffusorsväng här. Så att det blir liksom en lufttunnel här under. Så jag ska försöka få fast de här med hjälp av lite mått och vattenpass och lite grejer. Lasen. Så jag ska sätta fast de här avslutna först. Och sen tror jag vi börjar titta och börja designa en lufttunnel.
Den här vloggen börjar lida mot sitt slut. Och vi har beställt nu schabloner. Så vi väntar in schablonerna och målar flaker då. Så mellan det så då håller vi på att rikta springor här för fullt och bryter och bänder i den här. Så vi jobbar på att få på en grund inom snar framtid. Men det ska ju liksom riktas och det ska läggas på spackel och slipas. Så att vi kan nog inte få på en grund nästa vecka. Men vi ska jobba på det. Och sen har vi tagit hjälp av Max här. Han var ute alldeles nyss med däck. Vi har ju då fräst fälgar även till den här bilen. Med en jävla cool touch av originalkänsla. Och då är det ju en square body fälg vi har tagit inspiration av. Vi kanske kan... Nej, vi håller fan på den gör vi. Men då är det däck till de fälgarna som vi ska ha. Och jag skickade direkt till kunden och sa att vi måste ha 35 på den. Jag såg det framför mig att den ska ha square body med 35 tums däck. Men det går fan inte. Det är så jävla stort med 35 år. Så det kommer att bli 33 tums däck. Vi har beställt däck och vi fälgar på ingång. Och vi och Krille, vi matar på lite grann med den här då. Sen får vi påminna alla om att nu kan de kolla på första Hummer-videon på medlemssidan. Exakt. Det behöver vi inte om ni inte vill. Men ni som är lite intresserade av vad jag håller på med på kvällarna. Så finns det en film för er medlemmar nu. Gå in och kolla på medlemssidan. Ja, gör gärna det. Du då Krille, då skjuter vi på. Så tackar för att ni har kollat. Hörs, dela, prenumerera, gör vad ni vill. Ha det gött. Hoj hoj.